Här så vårdar vi patienter med akuta leukemier, också med lite mer kroniska leukemier och myelompatienter. Som sjuksköterska hos oss så tar vi hand om omvårdnaden kring de här patienterna. Ibland kan det vara väldigt komplexa situationer och vi är ju med både i glädje och sorg under de här patienternas vistelse hos oss. Hematologen som arbetsplats skulle jag säga är väldigt rolig, lärorik framför allt. Vi arbetar väldigt mycket med kompetensutveckling. Så vi har mycket interna utbildningar. Vi har utbildningar varje torsdag. Vi själva får bestämma och önska mycket själva om vad vi vill utvecklas inom. Vi har ju mycket studier som håller på här. Så att vi är mycket med i studierna med våra patienter och försöker hitta nya läkemedel och behandlingar som fungerar. Vi har ju en väldigt bra stämning hos oss. Vi hjälper varandra och vi jobbar ju liksom som team runt patienterna. Vi är ju läkare, sjuksköterskor och undersköterskor och alla fysioterapeuter och dietister som samverkar kring patienten. Jag har jobbat här 20 år och det som gör att jag har ju fastnat för hematologi och den här avdelningen är att det finns fortfarande saker som man kan utvecklas inom. Och den här patientgruppen är ju väldigt rolig och givande att arbeta med. Även fast det är ju svåra sjukdomar det handlar om. Men man får så mycket tillbaka från de här patienterna. Att arbeta som sjuksköterska på hematologen gör att vi utvecklas väldigt mycket. Det är väldigt avancerade behandlingar vi håller på med. Det är mycket lärorikt att vara här som sjuksköterska. Och jag känner att jag utvecklas varje dag.